Till att prata. Det är så rolig! Oh my god! Look at this hellberry, look at this. Tjena loops och välkomna till Tapes spelar. Idag har jag med mig Timbe från Finland. Nu har vi... Tjena grabbar! Han fattar ganska bra svenska. Han kan prata svenska ännu bättre. Ja. Och såklart så tänkte vi att vi sitter bara och lirar lite Overwatch. Vi har haft ganska bra matcher ändå hittills. Ja, jag visste. Ja. Vad är ditt intryck av Sverige, Timme? Vad tycker du är bra med Sverige? Snö? Jag tycker snus. Ja, du tycker om snus, ja. Men och alla tjejerna i Sverige är jättesnygg. Jättesnygg, jag håller med dig. Jajamän. That's your favorite Swedish line. Oh. Jajamän. It's so hard. Det är så svårt. Vi har spelat så mycket tillsammans att jag går direkt till engelska. Ja. Ja, men nu får vi en match här. Nu får vi se hur det går. Vi har ju haft besök av Noobwork. Det går bra. Det går mycket bra. Jag tror det går bra. Jajamän. Han så på den här banan är faktiskt sjuk alltså. Det måste jag säga. Jag ska spela Diva. Bra val. Ja, jag säger det bara så här. Han så är bra. Oh, hello, tjena. Tjena. Alltså, jag älskar att få spela in Overwatch-videos till alla er där hemma när man har så här bra sällskap, alltså. Tjena! Tjena! Jag visst. Säg bara, så fort jag säger något, säg bara jajamän eller jajamän. Jag visst. Hur säger man jajamän på finska? Jag vet inte. Rataska. Nej, jag glömde bort det. Det var what is shame in Swedish? Skam. Ding. Skam. Just ding, ding. All finländska people in skam. In skam, ja. Yeah. Såg ni skam i den här tv-serien när de var från Norge? Jajamän. Det gillade alla tjejer, va? Ja, jag gillade det seriet. Du gillar serien, ja, precis. Ja. What the fuck? Oh my god. Hur kunde den där Roadhoggen överleva? Ja, sjukt. Oj, jajamän. I don't know the... Oh, Mercy low. Mercy är låg. Mercy! Kill the Mercy! Alltså, hur kan hon överleva? Alltså, jag är så fokuserad på att prata svenska nu. Jag också. Så att jag tänker bara dra en ulti här. Vad heter... jag fick en... Men... Bajskorv is good word. Bajskorv? Sit down. Road! Mercy! Alltså, det går så bra. Mitt favoritord på finska är ett fult ord. Alltså, den svenska gameplay är jättesnygg. Alltså, äger vi dem just nu, eller vad händer? Det här är Finland svenska kombo. Shit, jag måste gå typ och stänga. Alltså, jag är ledsen om ni hör typ ett flygplan i bakgrunden nu. Men det är något... Flygplan. Vad heter det på finska? Lentokone. Lentokone. Det är en lentokone i bakgrunden. Alltså... Vad händer? Jag vet inte. Alltså, jag tappar ju typ förmågan till att prata. Det är så roligt! Oh my god! Look at this hellberry. Look at... Alltså, det är något utanför... Du får hur många som helst! Ja, alltså, jag är ledsen om det är skithögt i bakgrunden. Jag får försöka...
förklara det på något sätt. Nej! Mercy helvetto! Helvittinen! Nu har jag några finska skämt där jag kan passa på. I got you, fam! What the fuck är det som händer? Det är helt sinnessjuk innen. Jag går och stänger fönstren innen. Håll dem. Vi ska spela... Det var någon sopbil eller någonting. Sopbil innen. Ja. Vet du vad Finlands bästa längdhoppare heter? Jag vet inte. Hoppa långt som fan innen. Och vet du vad Finlands bästa boxare heter? Jag vet inte. Dan ranta runt i ringen. Ja. Den här spelet är jätteroligt. Det är jättekul. Alltså jag har snappat in i Hanzo mode kan jag säga. Kan vi not go left? Min diva är bäst. Ja, we might need solid your for fair. Yep. Reaper, can you swap? I'm on an insane Hanzo spree, man. Any deal? Mercy behind you, Mercy. Jag vill verkligen inte swappa till mig. Jag vill inte. Men jag kanske måste. Du vet. De har verkligen triple tank. Men jag tror ändå vi kan klara av det. Jag vill inte, byta något som funkar, eller hur, Timme? Vad händer innan? Farran åker iväg. Det är svårt att skjuta Farran. Bra jobbat. Jag har gått den farra. Very good. Come again. I have no idea what I'm saying. Alltså, jag fattar verkligen inte vad som händer. Yeah. Nej, alltså jag träffar... Roadhog här! Jag träffar typ mer eller mindre varenda skott förutom de jag skjuter mot Farran. Skeet shooting. Nej, hennes bubbla bröts. Ashley Persley. Ashley Persley, nej. Oj, det var nära. Nej. Jag ville ha... Nej, alltså Farron är den enda som kan döda mig. Jag hoppas... Dö alla så jag får bli ressad. Snälla. Snäll, innen. Dorilla. Det vet jag i alla fall vad det betyder. Men det här är ju faktiskt ganska bra. Jag kan ju faktiskt nå en... Jag kan ju en ny marknad. Ja, jamen. Kill her! What the hell are you doing? Alltså, jag förstår inte. Det är förutom att jag missar några skott mot Farran så är det här... Molta bene. Hur ser man bra på finska nu? Hyvä. Det är en riktig hyvä-match innan. Go. Jag kan ju draka points, ska jag göra det? Ja, jag fick Farran. Hämnden är ljuv. Hämnden är ljuv. Havet är djupt. Det är från Lilla Sjöjungfrun. Här kommer Pippi Långstrump och rappare victory. Här kommer Pippi Långstrump och lalalala. Har du sett herr Nilsson, jag lilla gulliga herr Nilsson? Hej! Spelet av spelet. Spel... Ja, precis. Faktiskt. Det är faktiskt så. Ja, alltså spel of the spel. Spel av spel. Kolla här. Så kommer hon och in och förstör alltså. Själv vote. Själv röst. Jag röstar alltid. Själv röst. Jag pratar alltid med mig själv också för att få man de bästa svaren, eller hur? Jag ger med. That was hell of fun. Visst var det? Det var bra. Yeah. Hörrni, yeah. Om ni gillade att Timbe var med i kanalen kanske vi måste ge han lite svenska lektioner för att det blir lite lättare att förstå honom. Så dra en kommentar, dra en like och glöm inte att berätta för hela svenska, nej, finska folket att vi finns här för er. Jajamän! Jajamän!